Och eftersom det är torsdag så ska vi kasta oss tillbaka i tiden. Och jag vet att det involverar fotboll och det involverar Steffo Törnqvist. Ja, jag har inte sett det här klippet, men jag såg ju på pappret nyss att det här var någonting... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det här var, men det var inför fotbolls-EM 92. Mm. Har du sett det? Vi tar och tittar lite tycker jag faktiskt. Ja, okej. Okay. Här är jag. Han är ju ganska gott mod, Tommy. Ja, det kommer att bli jättekul. Han har inte lärt sig att uttala ordet allround. Allround, allround, allround. Undrar om vi har lärt från VM-slutspelet i Italien när ju proffsen ballar ur. Vi har testat proffsen kontinuerligt. De har skickat in veckorapporter till mig sedan i oktober. Punktligt kan man väl säga från de flesta. Ja, man kan väl säga att Tommy inte kunde ta ut något annat lag egentligen. Vi har ett par spelare som har internationell högklass. Thomas Brolin är en. Thomas Ravelli, Limpar, Jonas Tern i viss mån. Resten är B-figurer i internationell fotboll. Det blir svårt det här. Kanske vinner vi inte en enda match. Kanske vinner vi någon. Huvudsaken är ändå att så få som möjligt får på käften. Vilket underbart, kaxig, ungdomlig reporter. Men klockrenan, fick du rätt sen då? Det gick ändå ganska bra. Jag hörde inte, jag bara kollade hur bra jag var med bollen. Ja. Kontentan var väl ändå att det skulle gå ganska usel för Sverige, men vi gick ju till semi. Vi gick till semi, vi fick stryk med 3-2 av tyskarna, som sen fick stryk av danskarna. Ja, det var lite väl kaxigt, men det var ju så på den tiden. För alla er som känner till Steffos son Max så kan man säga att ni ser exakt likadana ut. Ja, han är lite yngre än vad jag är bara. Ja. Just nu alltså.